شيئا ثم يضاف للتسليم. يعني يضاف للتسليم. Det går skitbra där. Behöver ni någon hjälp eller? Ja visst. Inga problem. Det är grilla fel i grillen. Jag blir gött det här. Men jag sa så. Oh my god. Det är en hel. Men det är så kolla till. Ugnen och potatiska tängen. Dubbla lite fint. Det blir skitgott det här. Jag har skattat och det är så mycket. Och vi har någon till som måste grilla. Tjockan då ska landa i allt. Det är väldigt bra i hänget. Blomma i landet så vill man grilla så rekommenderar jag egentligen. Man behöver inte stå i stället. Jag vill ha färgen. Köttet blir jättesaftigt av en del så. Så kan ju inte jag säga någonting om det här. Det jag vill nu göra är att inte glömma färdigt mina liv. Det är liksom en bra färg. Och den här. Den här. Den här liksom nästa bit. Ja, det är färdigt. Ja, man lagt sig på bussan nu. Ja, det är färdigt nu. Det kan inte vara någon ropp. Ropp, tufft, det är inte färdigt. Men när jag ser så här, då är det inte färdigt. Det här är gött. Det här kan ju bli en av de små som är gjorda. Så här, det är inte mer än lite.